Nu vill jag höra allt om VM. Ja, ähm, det här är så jävla sjukt. Som jag berättade så skulle jag då dansa i VM. Inte tävla, utan bara uppträda. Mm. Och Det har jag nu gjort. då. Jag har lärt mig den här dansen på två gånger. Typ totalt ja. fyra timmar. Jag tror två timmar varje gång har jag tränat. Mm. Tränat lite typ tio minuter en gång hemma. Mm. <laughs> så. Och sen tränade jag samma dag som vi skulle köra. Och Vi ska då vara cheerleaders. Mm. Så vi har så här pompoms och cheerleadingkläder på oss. Och De här cheerleadingkläderna har vi också gjort, eh, lagt glitter på själva. Ja. Så att det var lite jättejobbigt faktiskt måste jag säga. Det var som att alltså, jag kände mig typ som ett barn som gick i skolan, typ syslöjd och skulle Aha. fixa och pyssla. men Var det inte lite kul? Eh, till en början, men det var rätt, sen var det rätt svårt och det tog lång tid och sånt. Ja. Så att, eh, ja... För att De här dräkterna hade då gula ränder på sig och de här gula ränderna skulle vi göra i guld. Så vi la guldglitter på det. och sånt. Men i alla fall, det blev bra till mm. slut. Liksom. Så. Ehm, ja, och så skulle vi då dansa och hoppa lite och liksom sånt. Mm. Ja. Och Jag är ändå nöjd att jag lärde mig dansen. Då, som sagt. Och jag var jätterädd för att jag skulle göra fel. Mm. Liksom Att det, det, det kommer gå åt helvete för jag kommer, det kommer, jag kommer fucka upp det. typ. Men... Nej, det var inte jag som packade upp det. Utan då är det en av tjejerna mm. som råkar välta ner... Typ en, det fanns så här väggar som var guld, med så här guld guldiga väggar bara typ för att skym för att man ska kunna gömma sig bakom och sånt. Ah. Så en sån här vägg då välter hon ner oh, över nej. några av tjejerna. <laughs> så. Ah, på så, dem? Ja, på typ någon, Oj, tror jag. är det tunga den? Nej. Det inte, inte alls. Ja. Ah. Men då, då har de sån här guld, alltså guldband på de här väggarna. Fan vad det <laughs> jag blir jag inte kommer på namnet på det. Men tänk du som, som draperi ja. som man var liten och gick igenom sin dörr. Så här, ja precis, sådana som hängde ner. Ja. Liksom. Sådana band då kommer lite överallt och fastnar i pompom -pom, mm. så, det, så här, det var kaos. Men eh, vi, eller inte jag men två av tjejerna tror jag som ställde tillbaka väggen och sen fortsatte vi dansa. Och det här gjorde ju då att det typ inte gjorde någonting för jag gjorde ju något fel och det blev nog lite för att man hamnade i glömde bort för att man blev fokuserad på någonting annat lite så man tappade. Så att det gjorde ingenting att jag gjorde lite fel. Det var typ någon gång jag glömde sparka upp benet tror jag. Ja. Typ så. I alla fall ja, så det gick eh, faktiskt ändå då bra. Jag, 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 jag är nöjd fast det hade varit kul att göra om det och göra rätt typ en gång. Mm. Men det gjorde vi inte då. Men hur mycket folk var det som kollade på? Liksom? Det var ju ganska mycket folk ändå. Vart var det? Det var någon stor arena någonstans? Ja, eller? typ Fryshuset eller något i Uppsala. Jaha. Så att det var en stor gymnastik... Alltså så här stor uh, undrar om inte jag har tävlat där någon gång. Då har jag säkert. Ja, kanske det. Mm. Ja, det var en stor läktare i alla fall, med massor folk. Men nu till en läskig grej som hände. Mm. Alltså jag fick jättepanik, men det gick bra. Men vi sitter så här på golvet och efter att vi har uppträtt för att kolla på de som körde pole dance. Då. Ja. De gjorde en massa tricks på de här stolparna. och sånt. Mm. Så det var rätt intressant och coolt att se, faktiskt. Mm. måste jag, säga. jag insåg inte det först, men sen började folk springa massa fram och tillbaka. typ Aha. Och Stressade det blev en så här stressad eh, vad situation. Situationen, en stämning. stämning, typ. Ja. Och jag började fuck är det som händer. Och så säger Therese till mig bara, det luktar bränt. Liksom, oh, det luktar eld. Typ. Och då känner jag det också. Alltså, det luktar verkligen som att det brinner någonstans. Så att, Och Jag får ju verkligen panik. Jag bara, vi måste gå härifrån liksom, innan. Uh. Och folk började verkligen bli oroliga. såg man ju. Mm. Så jag tänkte jag bara, nej, men nu, nu brinner vi inne. Nu är det liksom kört. Mm. Jag bara, blev, oh, fick som panik. Mm. Men det var bara någon, någonting bakom scen så, som hade blivit överhettat. Så ah. att de löste det sen väldigt fort och sen försvann den här lukten och så var allting ah, okay. lugnt. Men eh, paniken då jag fick alltså, jag blev verkligen så rädd. Ah, ja men jag förstår det. Ah. Obehagligt och så är det så mycket folk och så, alltså, mm. det blir trångt när man ska ta sig ut och springa springer. Liksom. Om man hamnar i en sån situation så är det ju kanske skönare att vara på ett ställe där man inte är så många. Mm. Så, att och exakt, så att det går snabbare att utrymma. Exakt, så det var inte mm. kul. Men ah. du, du tyckte att det var roligt? Du hade kunnat göra det igen? Ja, jag tror väl det ändå, mm. hade jag väl nog kunnat göra. Men det var lite jobbigt. Så här, för under dansträningarna då, Så mm. var jag ju stressad över att jag inte kunde, alltså, skulle lära mig dansen. Mm. Så Det var lite jobbigt, typ, att man hade det i huvudet hela tiden. Att fan, hur ska det gå? Ja. Men jag hade nog kunnat göra om det. Ja, så alltså, Hade du gjort om det så kanske du skulle få lite mer tid på dig. Vem vet. För Nu hoppar ju du ja. in ganska sent i att mm. vara med på det här. Då. Ja. Så att då hade du kanske... Alltså, blivit roligare på så sätt för att du har längre tid att förbereda. Ja, och, så. och nu vet jag nog ändå att så här, jag hade till slut lärt mig det. Mm. Men ja. ja. Jag hade så velat ändå. se någon video på dig. Ja, jag vet. Jag har frågat Therése, för hon hade någon video. Mm. Så jag, ska, jag har inte fått den än. Mm. Mm. Ja, vad kul. Vad roligt att det... Alltså det låter ju som att det var en väldigt kaosartad kväll emellanåt. Men ja. ändå mm. som att det gick bra för dig. Ja. Så vad roligt. Ja. jag har så jävla ont min tand. Eller min visdomshand eller någonting här. Mm. Har bitet mig i kinden. Så att jag tuggar på min kind hela tiden. Oh, nej. Så jag är lite svårt att prata. Jag vet inte om man, man hörde det. Jag behöver verkligen anstränga mig för att prata. För att jag biter mig konstant i kinden. Ah, för att den så är så svullen. svullen. Mm. Ja. Fan vad jobbigt. Ja det är jätte jätte jobbigt. <laughs> jag hatar faktiskt mm. visdomständer. Nu har jag mm. faktiskt inte haft problem på hur länge som helst. Skönt. Men det var ju ett tag där, där det var. Alltså det är så jobbigt bara. Med mm. visdomständer. Mm, jättejobbigt. Mm. Men i alla fall, jag tänkte ge ett tips. Ja. Om man har glömt hundbajspåse. Jag kanske har sagt det till dig innan. Jaha, nej nu jag vet inte. Ja, men vet jag tycker jag. det är lite roligt bara vad jag har gjort några gånger när jag har glömt hundbajspåse. Ja. Och det var första gången det här hände. var när jag dejtade en kille som bodde inne i stan. Ja. Så rastade jag Millie och sen jag insåg att jag hade glömt då när hon bajsade. Mitt på mm. trottoaren liksom. Det var i stan. Jag bara fuck you, Liksom vad fan ska jag göra nu? Och då bara slår den. Jag tar min strumpa. Nej men, nej så men, att jag fy. <laughs> så att jag tar av mig strumpan och sen använder jag den för att plocka upp bajset med. Fast så kommer väl igenom strumpan? Ja fast det är i nödfall. Uh. Så att det inte kommit igenom så mycket måste jag ändå säga. Så att, nej, det känns alltså så jag, jag fattar. Mycket. Bra tips i nödfall ändå. Ja. Men fy. Ja. Mm, men det gick bra, så gick jag slängde uh. den. sen och Så så fick jag runt där med en strumpa sen. Uh. Men uh, en annan gång så tog jag en vante också. <laughs> uh, men uh, uh, du slänger det sen? Ja, självklart. Du, uh, oh du får ju köpa nya strumpor. eller Man får se till och inte glömmer att inte glömma så här, men Man får man ju köpa nya strumpor hela tiden. <laughs> <laughs> ja, precis. Sorry, men det funkar i alla fall. för att visst, Ibland måste man ju... Det var mitt i stan, det var på morgonen, rusning, alltså, det var mycket folk runt omkring. Och mitt på trottoaren. Jag, jag kan inte lämna det där. Nej, nej. Så att, men annars, alltså, är det är i gräset. Det fan, var smart. Alltså, jag tror aldrig jag hade kommit på den tanken. Nej. Att liksom så här, ah, nej, men Jag tar strumpa. Jag hade ju fått panik och bara vad gör jag nu, För jag kan inte lämna det här. Ja. Men jag hade aldrig kommit på idén tror jag. att men jag tar min egen strumpa. Ibland, ibland kan jag vara lite smart. Alltså. Ja, jag hade typ tagit ett löv. Ja, det kanske. har jag nog gjort en, an en annan gång faktiskt. Tagit ett labb och typ, slängt det åt, åt kanten. Mm. Typ. Men ja, jag brukar ändå vara väldigt noga med hundbajspåsar måste jag säga. Så det är sällan jag glömmer för att jag är mm. så rädd för att sådana här situationer ska uppstå. Jag tycker det blir jobbigt. Liksom. Ja det är jobbigt och särskilt mm. om man är bland folk ja. och det blir att se ut som att man skiter i det. Jag kan ju plocka upp det ibland, fråga folk vad varför plockar du upp när det ligger där? När det ligger typ i ett dike? Mm. Men jag, jag tänker ju att jag vet inte det kan ju vara att någon, typ, jag brukar gå i diken ibland för att rasta Millie. Mm. Då, då händer det att jag kanske råkar trampa på en bajs, jag har faktiskt aldrig gjort det. Nej. Men jag vill ju inte att någon annan som rastar sin hund där kanske nästa gång då råkar jag kliva i Millies bajs. Alltså, Nej precis men man ska väl plocka upp oavsett eller? Ja, jag antar det. Jag tror det. det, det Eller, men hur är det i skogen då? Nej, men, jag nej, men det måste man väl inte heller? Nej, <laughs> jag vet inte då, faktiskt. Nej, jag vet inte heller. Men ja, okej. ja, men det är, ja jag För... tycker att det är bra när man plockar upp. Ja, alltså, men det är ju inte roligt att få hundskit i foten. Och så, oh, Det har hänt mig ju kanske ett par gånger. Så tur är mm. inte så mycket mer. Det är ju fruktansvärt och det luktar ju hela lägenheten sen ja, men, man kommer usch. upp. Det går ju knappt att få bort lukten. Alltså, sen. Mm. Men jag tänkte bara det att hästar, om de bajsar i skogen, då måste man ju inte plocka upp det. Så varför skulle man plugga, behöva plocka upp hundbajs i skogen? Ja, det är sant. Det är sant. Men jag När jag var med dig i stallet sist så kom jag hem med hela jävla hagen under foten. Ja, jag vet. <laughs> och jag, jag tänkte inte på det. Nej. Liksom. Mm. Men jag ställde ut dem på balkongen och så tog jag det dagen efter. Ja. Men det är lite svårt, så där, för det var liksom så pass mycket. så Man kan inte bara ställa sig under handfatet. Utan jag var ju tvungen att hålla mm. på och gröpa med någonting för att få ur det där. Ja, jag vet. Det blir mer än vad man tror. Mm. Så ja, Kul. Jag rider fyra gånger den här veckan. Ja, det är helt sjukt. Jag red igår, dubbla lektioner. Mm. Så jag hade min ridlektion vid 18.30. och Sen red jag istället för en annan tjej klockan 20.30. Så ja. jag hade typ en halvtimme emellan innan jag började göra i ordning då min nästa häst som skulle rida. Ja. Och sen idag red jag eh, på morgonen. Och sen ska jag rida imorgon, privatlektion också. Ja. Så det blir kul. Ja men Vad roligt ja. att du får in så mycket ridning. Mm. Känns Jättekul. det bra då? Ja, jag har en ny ridhjälm. Ja, som jag designat själv. Ja, då är det ju själv. ännu roligare. Oh, då är det ju superkul. <laughs> så fin. Men skönt att den har kommit också för det har mm. faktiskt tagit lite tid. Det har ju varit lite vändor där va? Ja Nej. precis, för att glittret jag vill ha uppe på hjälmen så, inte det första då fanns inte och så då bytte jag till ett annat Swarovski-glitter. Mm. Sen plötsligt skulle de sluta med de här då, Swarovski, så att jag fick välja ett annat glitter. Så då mm. väljer jag ett annat glitter. Men sen gjorde de den med det Swarovski-glittret jag ville ha ändå. Typ för att de mm. överraskade mig därför för att det har varit så mycket krångel typ, tror jag. Aha. Så att det var ändå bra. det är jätte, jättefin. Uh. Men du har fått dina stövlar också va? Nej. De, men Nej. De kommer när som helst. Så de kommer nog nästa vecka. Ja. Om inte typ imorgon eller på fredag. Men för fan vad kul. Ja. Då, då är det ju extra roligt att åka till mm. stallet. Jag. jag har verkligen designat själv, då, hjälm och stövlar och mm. skrivit mitt namn på. Och sånt. Ja, de är jättefina. Så att, ja. mm -hmm. oh, gud, vi kanske dåligt. kan lägga in bild för er som kollar på Youtube. Så att ni får se. Ja, det tycker jag. Mm. Ja. Och vi kanske kan lägga ut poddinstan. Ja, ja, det kan det vi göra. Det bara slog mig nu. Mm. Jag tycker vi ska vara bättre på att ladda upp Grejer Grej som vi pratar om. Ja, ja verkligen. precis som vi pratar om och sådär. Mm. Ja, verkligen. Det får vi göra. Mm. Hackare gjorde robotdamsugare aggressiva. Ja, I USA vittnar flera användare om att deras robotdamsugare fallit offer för en hackerattack där dammsugarna har börjat jaga husdjur och skrika rasistiska grejer. Just den här modellen har kritiserats för att vara extra lätt hackad, Och Nu har företaget täppt igen det här säkerhetshålet så att de ska bli svårare att hacka framöver. Alltså, vi har skrattat lite här åt eller Det är hemskt. Mm. Får man säga att man skrattar åt det här? Ja, ja jag tycker det är lite kul eller? <laughs> det är ju Det är Och lite läskigt. Bra. Jag hade fan blivit livrädd mm. ja, jag, jag det här hade hänt mm. Och det här var inte Sverige som tur var va? Nej, jag tror inte det här, va? Nej. Nej, för då är det typ någon robotamsugare mm. som... För, jag, jag förstod det som, nu var det ett tag sedan som vi kollade på den här videon. Mm. Men att det var eh, från en och samma leverantör typ. Alltså att, mm. Som var lite mer Ja som hade hackat så att det var flera robotamsugare som liksom typ jagade djur? Ja, det där är Och faktiskt, stöttar jag inte. Saker. Men Jag, jag, jag stöttar inte egentligen det heller. Men... Det är absolut kanske lite fel att säga att vi skrattar åt det. Ja. Men det är själva tanken, alltså bara att Vi skrattar inte åt att de jagade djur eller att det, de sa det de kanske har sagt. Nej. Men bara själva tanken, tänk att göra så. Alltså, tänk att din dammsugare börjar liksom åka runt och bara hora. Ja, alltså, ja, jag vet ja, inte, det, jag ja, att det är ja, lite kul. Det, ja, men det, det är ju det. Det är ju helt Sjuk. Alltså förstå vad rädd man hade blivit. Ja. Och bara, vem är, man hade ju inte fattat att det var dammsugaren. Man hade ju Nej. tänkt att det var någon i lägenheten. Ja liksom. eller tänkt att se dammsugaren mig, är det någon som spionerar på mig? Aa, du vet, gud, det hade jag också fått panik över. Mm, det Aa. hade jag tänkt, typ att det är någon jag känner som spionerar på mig eller något. Jag, vet inte. Mm. Men jag tror typ att de hade fixat den här läckan eller vad kallar man det, ja. den här vägen som de, de här hackersarna har tagit sig in så att ja. det inte ska gå att hacka dem längre. Mm, det men det tur. är ju helt sjukt <laughs> faktiskt. Ja. ja, det är det. Och vem kommer ens på det? Åh, jag ska, vem, vad ska vi hacka? Jo men vi hackar dammsugare. Mm, och, men jag förstår inte hur de kan få en dammsugare att jaga djur. <laughs> Och säga saker för den delen, alltså det, men de har väl för fan inte ögon? eller? Nej, men de, de har ju så sensorer. Ja. Så att, men då måste de ju typ jaga människor också tänker jag. Mm. Eller så typ kanske den känner av att det är något litet då som rör sig och kanske bara jagar det eller något ja. Jag vet inte. Alltså. Ja, det är hemskt i alla fall. Det är ju inte helt friska människor som ligger bakom det här. nej Nej, verkligen inte. Nej. Nej, det är fan fruktansvärt. Usch. Hoppas ja. inga djur kom till skada i alla fall. Nej, men det har jag inte hört Nej. i alla fall. Så att... Um, ja. <laughs> Förlåt. Ja, alltså, det är så... Förlåt. <laughs> det, det här är jättehemskt. Jag skulle aldrig vilja att det här hände. Men bara föreställ dig Millie springer ut från mitt sovrum med dammsugare. Ni får full fart bakom sig. <laughs> ja. Ja, oh, vad fan. <laughs> vad gör man då liksom? Ja, oh, nu. usch. Men grejen att jag är ju typ rädd för sådana där, alltså inte såhär robotdammsugare har jag ingen mm. erfarenhet av. Mm. Men gräsklippare oh. när man var liten. Livrädd sån robotgräsklippare Livrädd Ja, ah. för man satt och höll på på gräsmattan och mm. man spelade kort och man hjulade, eh, jag vet inte ah. vad man ah. gjorde, på gräsmattan. Men så kom den där jäveln mm. och skulle mm. alltid vara på en kändes det ja. som. Eller hur? Mm. Ja, det kommer jag också ihåg. Så alltså att förstå. Nej, det är fan, det är obehagligt. Mm. Mm. På tal om dammsugare. Mm. Har jag berättat i podden om Nej, nej, nej. Du, det har du absolut inte gjort för det hade jag kommit ihåg. Mm. Ja, Nej, jag ska dra den. då? För Den är ja, lite rolig. Den är fan helt... Alltså, det är så sjukt. Ja, det är, ja livlig fantasi som ung, kan man säga. Jag, jag hade en katt när jag gick i typ så mellanstadiet eller Ja. Jag tror att det var mellanstadiet. Mm. Um, och jag... Jag älskar den här katten. Alltså, det var hela mitt liv. och Jag låg alltid upp och sjöng för henne när jag kom hem från skolan. Alltså, jag jag vet inte, Vi hade ett speciellt oh. band, jag och den här katten. Alltså, jag äh, saknar henne än idag. Mm. <laughs> Liksom så, Jag älskar verkligen min katt. Och hon hade ju en tendens att ta in fåglar på våran altan. Mm. För vi kunde lämna öppet på altanen så att hon kunde gå in där och, och så. Liksom så där. Så att Det hände ju i flera tillfällen att man kom hem och det var liksom antingen helt döda fåglar med inälver och blod och fjädrar oh. överallt... Mm. Alltså då fjärde, eller de har ju liksom fått panik och flugit in i fönster, och grejer så det var ju ah. blod på fönster. Alltså alltså, antingen anting, anting, där var så antingen var de helt döda. Liksom, mm. så. Eh, för, för ibland så var de inte helt döda. Oh, ja, det, vet det här kommer jag ihåg från när jag har haft katt också. Ja, alltså jättehemskt. Som att katten mm. typ har lekt med den, men inte avslutat mm. livet så att den oh. ligger och lider. Det är ju totalt fruktansvärt. Oh. Men så det var, var hände ju ändå någon gång sådär att jag fick ringa till eh, någon som kunde ta sig från jobbet för att hjälpa mig med det här. Om mina mm. föräldrar inte kunde komma och just då för att de jobbade eller någonting sånt där. Men i vilket fall, min pappa <laughs> säger mm. då till mig att för att det, blev ju, alltså det, det blev ju bökigt. Ja. Det kommer låta ganska grovt, det jag säger nu. Ja. Men det blev ju bökigt med det här blodet och fjädrarna. Och det var mm. ju liksom ofta som hon drog in grejer. Ja. Så han sa ju någonting i stil med att eh, om hon fortsätter så här och tar in en till fågel, så... Ska han avliva henne? Eller något sånt. där. Ja. slängde han ut sig i typ frustration. Mm. Och Min pappa är en djurälskare, men det slängde han ur sig. Mm. Och Jag fick ju panik när jag hörde det här. Mm. Så att När jag kom hem från skolan nästa gång och min katt hade haft all en fågel så tänkte jag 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 inte kan säga det här till någon. Jag mm. måste lösa det här själv. Jag Jag kan inte säga det här till någon. Jag kan inte lita på någon. Så att jag gör mitt yttersta för att städa undan allt det här stöket mm. som har blivit efter den här fågeln. Då. Mm. Jag vet, det låter helt sjukt hur jag valde att göra. Mm. Men jag tog då alltså... Ja, det är så sjukt. Jag tog en dammsugare. <laughs> en sån här som man, eh, som, inte, som man inte måste koppla in, utan mm. en sån som, du, laddar, ja, det, som typ. man laddar. Liksom. Ja, en sån som är ganska lång och hög, va? Menar du en sån ja, man ställer i ett här ställ? Typ. Precis, mm. en sån. Tar jag och typ så här, på något sätt lyckas dammsuga upp Fågeln. Det är helt sjukt. Ja, och det var inte en stor fågel. Mm, det var en sån här liten fågel och jag vet Jag vet att det var lite svårt att få in huvudet och så här, jag, jag minns inte riktigt hur jag agerade för att liksom få in den här fågeln. Men så jag dammsög upp den och ställde tillbaks den på laddningsstationen inne i huset och efter någon dag så började mamma och pappa bara men alltså vad är det som luktar? Vad är det som luktar här liksom, hemma? Och jag tänkte inte på till en början att så här, just där, jag fann jag dammsugit upp en fågel. Mm. Men sen slog det ju mig, så då kröp jag ju fram och berättade det. till dem. Och så här, ja. jag har dammsugit upp en fågel <laughs> och liksom så här. Alltså, det är fan, då lägger den och ruttnar. För Det är ju någon typ av... så här, alltså, det är ju, Jag vet inte. Är det ens på i då Det var det jag precis tänkte på. Mm. För jag, vad jag vet, När jag har haft såna dammsugare så har det inte varit på sig. Utan man, det, det blir som en liten låda man tömmer. Liksom. Ja. <laughs> så jävla skämt. Men jag sa då till pappa att så här, ja, men nu skulle jag gärna annars. Och han var ja. så här, ja, men det var ju bara något jag sa. Jag skulle väl aldrig göra det. <laughs> det, det här är ju mycket värre. <laughs> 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 oh alltså, jävla skämt. Uh. Hur långt tog det innan du började lukta? Liksom? Mm -hmm. ja, alltså någon dag tror jag. Okej, okay, yeah. liksom så. Men. Uh, Ja, alltså som sagt, Jag vet väldigt men jag kommer aldrig glömma det här. Och jag Nej. tycker att Det är så roligt att tänka tillbaka på att det var så jag gjorde. Att jag typ inte hämtade en spade och slängde vågen är... någon annanstans. Ja, det är jättekonstigt. Faktiskt. Det är jättekonstigt. <laughs> det är, det är, alltså inte heller slänga den i soporna och sen lägga lite papper eller någonting över utan verkligen dammsuga upp den. Tänkte ja. du inte på att där kommer de? Fall, nej, nej, jag kan inte förstå hur jävla korkad jag var. Alltså hur, hur fick jag den idén? Vad, vad sa din mamma och pappa sen? Nej men de, de menade väl bara, ja, de tyckte väl ändå att det var lite gulligt och kul men de tyckte att det var ju värre ja. <laughs> ändå än mm. att jag hade väntat tills att de kom hem och att vi kunde lösa det tillsammans. eller någonting. Ja. Jag vet inte om jag gick i låg eller mellanstadiet. Jag vet inte hur gammal man är. Men, nej. Nej, riktigt eh, dum idé i alla fall, men ja. ändå kreativt. Ja, det måste jag faktiskt säga. Uh -huh. ja. ja, Det är ju jättehemskt egentligen, att, alltså, katter är, men det är så katt fungerar. Liksom, ja. men, att, men det är faktiskt väldigt rolig historia. Ja, det är det. är men det är ju hemskt sorgligt också, så ja. att såklart. fåglar... Och, möss och andra djur kommer till skada. Mm. Så är det. Jag vet, alltså, gud jag har gråtit alltså, när mina gamla katter har släppt in grejer och dödat. Och ja. De djuren har verkligen varit halvt levande och man vet inte vad ja, det ska man ska göra. Ja man får i och... panik. Alltså, jag minns usch. verkligen mm. paniken när de mm. var så halvtlevande. Ja, och Ja fyfan vad Och så här, flög runt när man skulle försöka ta ut dem och, mm. och bara nej usch. Mm. Mm. Jag hade inte hört det, typ att eh, om katterna hade varit större än oss väl så hade de dödat oss. Alltså, de dödar oss ju inte bara för att de vet att vi de ger dem mat. Typ. Men så är det ju säkert. För att det ja. finns ju andra kattdjur. Alltså ja. Lejon och leoparder och ja. sånt. Men det blir väl så. Alltså för mm. att man har ett... Alltså de är ju... Mindre djur är ju i underläge liksom, ja. och vi tar hand om dem. Så de utnyttjar oss? <laughs> ja, ja, lite så blir det. Ja men Jag har väl hört att typ katter gör det. Medan hundar mm. är bara typ dumma. Men, men du tror väl inte att katter hade velat döda oss om de kunde? Nej, att kanske inte när de kände oss. Men, nej, nej, jag tror inte det. Men jag har nej. hört det, alltså att det är en grej. typ. Jaha. Ja, men jag vet inte om det stämmer. Alltså, men, ja. Intressant nej. bara. Ja, det är intressant. Men, ja. Ja. Jag började tänka på en sak ja. om så här svartsjuka, jag kommer inte ihåg hur jag kom och började tänka på det här men så skrev jag upp det i alla fall för jag tycker att det här är så sjukt. Att eh, jag, jag tänkte så här. och jag, förstår, eller jag kan förstå och fortfarande känna igen känslan av svartsjuka men jag är ju verkligen inte svartsjuk överhuvudtaget idag. Mm. Vilket ibland nästan kan jag känna är lite så här, konstigt. <laughs> typ men det för att... alltså, första vill jag ändå flika in. Ja. För du är ju ändå så här att du vet skillnad på rätt och fel. Ja det gör jag ju. Så att, så här, men du kanske inte känner så här att just den svartsjukskänslan Nej. men du kan ju ändå känna såhär ja ah, fast det där gillar inte jag. Det där var ja, inte alltså, ibland, Jag kan känna att typ vissa saker är, är, inte är, är typ veta vad som är rätt och fel det vet jag ju. Men jag känner typ att jag bryr mig väldigt lite bara. Men sen kan det vara typ mm. att du ibland känner att faktar kanske jag skulle brytt mig men jag bryr mig bara inte. Mm. Jag vet inte. Jag tycker generellt att du är lite så som person. Ja, jag är nog det. Ja. Och mer och mer de senaste åren. Mm. Jag tror att du har blivit väldigt hårdhudad efter mm. mycket skit ja. på sociala medier och så. Det med och sen bara det med alltså mitt ex, psychoex. Mm. Att alltså han hade så mycket sex och sånt framför mig och sånt. Jag tror att det Du är liksom. avtrubbad. Jag vet inte jag, Det var någon gång där under tiden med honom som jag slutade vara bli vara svartsjuk. Liksom. Mm. Ja för det var ju väldigt jobbigt innan honom. Mm, shit, min smartsjuka. Och Det är det jag nu jag ska prata om, eller berätta. Mm. Jag ville verkligen, då både min första pojkvän och sen Josef, mm. jag ville verkligen att de skulle vara otrevliga mot andra tjejer. Aha. Alltså verkligen att jag, det, jag, nu kommer jag inte på något ex Exakt exempel men jag vet ändå att det var gånger som jag typ ville att de skulle vara dryga. Att jag typ blev arg på Josef för att han eh, inte var otrevlig mot någon tjej. Eller typ så här, att jag Då har det ju gått väldigt långt. Mm. Man vill väl inte vara tillsammans med någon som folk tycker är dryg? Eller hur! Det är, det är ju pinsamt. Det är, exakt det är det jag tänker idag. Så Jag fattar uh. inte hur jag tänkte men jag var verkligen att men till exempel lämna tjejer på läst då, typ, såhär, och svarar inte. Eller om någon typ flörtar, var dryg. Alltså, verkligen, eh, var, jag, jag ville verkligen att de skulle vara otrevliga. typ alltså, bemöta, Inte så gå och vara otrevlig mot någon bara så, men att de skulle... Eh, om någon alltså, de skulle, om någon pratar med dem eller liksom så, så vill jag att de skulle alltså, vara dryga. Mot dem. Mm. För att Annars, annars blir jag typ svartsjuk, om någon, han var snäll mot någon då blir jag ju typ så såhär, så gå och knulla henne typ. ja. då. Förstår du? Och Jag fattar inte, alltså, det är så sjukt att jag var så svartsjuk förut. Fast däremot, sånt här har vi pratat om mycket förut, mm. Alltså, så tycker jag ju att det är ju, alltså, man ska ju veta hur man ska bete sig. Alltså, skulle mm. någon Alltså tjej som min sambo inte känner skriva till honom någon mm. komplimang eller någonting och han har ju inte följare eller så mm. heller. Alltså då är det så här, varför ska du svara på det? Ja, jo, men då så ger det. man ju lite bekräftelse tillbaka. Ja, eller så det behöver man ju inte svara. Man behöver inte liksom gå till meddelandeförfrågningar, acceptera en meddelandeförfrågning och sen liksom svara på den och där <laughs> rätt uppenbart. Flört typ. Eller ja liksom exakt. Men att typ så ja vara trevlig, hjälpa någon som behöver det. Eller liksom, ja, det är, men liksom vara trevlig ja. mot eh, kassörskan. På, eh, Däremot och... någonting som jag tycker är väldigt attraktivt mm. det är, sig att jag är ute med min sambo mm. och det är någon tjej som frågar någonting eller det är servicepersonal eller det är eh, oavsett vad någon mm. börjar snacka med honom och han är trevlig mm. och sen så eh, är det fortfarande väldigt tydligt att han bara är trevlig, men att han är upptagen, att han är med mig. Att så här, mm. att det, är så här, det är tydligt att vi är två och att han inte börjar så här flirta med den tjejen ja. när jag är bredvid. Ja, det är ju väldigt bra. Jag jag, den, den, den känslan kan jag gilla, för då är det lite mm. så här... Man blir stolt över att andra mm. tycker att ens partner är, är så trevlig ja. och nice. typ. Mm. Eh, men det är också för att jag är så trygg i, att mm. han, i oss. För ja. det där det, det är en sak som jag har tänkt på också kring svartsjuka mm. faktiskt. Att förlåt, nu kanske jag spårar Nej. iväg Nej, här på kör. det du ville säga. Nej, det är jättebra. Ja, för att jag har hört såhär att man vet att man är med rätt kille mm. om det enda man oroar sig för i relationen är att han ska dö. Ja. Alltså, du går inte att oroar dig över att han skulle vara otrogen eller göra något bakom din rygg eller mm. någonting du ty, inte tycker om utan det enda du oroar dig för är att han skulle dö. Och gud, det där är helt ärligt vad jag oroar mig för med Johannes. Ja. Som när han hade sin match där. Och liksom, sånt. Mm. Inte för jag trodde att han skulle dö, men... Nej, men... Så känner jag också. Och sen så, här, tidigare så tror jag, I tidigare relationer så har jag typ tagit livet mer för givet. Mm. Och att Det är andra saker man oroar sig över. Man kanske inte tänker... Det är klart att det har hänt någon gång, men det är inte så att jag varje dag tänker så att oh, gud, hoppas det går bra i bilen på väg hem. Mm. Men med min sambo nu så slår ändå tanken mig ganska ofta när han tar sig till och från ställen att så här hoppas det har gått bra. Hör jag en ambulans i närheten så jag bara hoppas det inte han. Alltså att mm. jag ändå tänker så. För det är det enda jag har att oroa mig över. Ja. Liksom. Jag tycker det är väldigt fint. Ja, det, är det. det är väldigt skönt också för den ja. delen att vara i en sån relation där det är det enda mm. man oroar sig över. Ja, det tycker jag är bra. Men sen får man ju inte vara för orolig såklart. Det finns ju ja. måtta på allt. men ja. Precis. Ja. Man måste ju få leva och låta han leva. Mm. Men det, Jag tror att jag såklart också det angående, det var bara att jag tyckte att det var så sjukt. Och att idag, Men som du sa, Att jag hade inte velat att typ Johannes var otrevlig mot folk för att då hade jag ju skämts över honom att han var mm. otrevlig. Liksom. Så Nej, jag tycker man inte. bara kan vara normal. Alltså, ja. Det enda som skulle störa mig det är att man märker att sin partner typ gör till sig framför en tjej. Ja, ja. Då blir det såhär därför vill du smöra in dig där? Ja, Men att bara liksom vara sig själv eh, och man är, alltså såhär, mm. är man med en trevlig partner det är klart att han är trevlig mot andra också, det är ja. väl det man tycker om. Ja. Jag tycker verkligen om att alltså, folk generellt som är mm. trevliga mot folk de möter, alltså det mm. tycker jag är jätteviktigt. Ja, ja hundra procent. Mm. Men jag fattar ändå vad du menar. Mm. Mm. Liksom jag, ja, jag vet jag fattar bara inte Men då inte, är man ju tänkt... väldigt väldigt svartsjuk. Ja, man liksom ska, ja, om man vill att sin pojkvän ska vara dryg mm. mot andra. ja jo. Mm. I know I had big problems. Ja men skönt att det har släppt. Skönt att det går från att vara så mycket svartsjuka mm. till noll. Ja, ja det är faktiskt sjukt. Ja. Men, väldigt, det, men det så har jag sagt till dig förut att jag är lite rädd att, att det kommer bubbla upp igen. Mm. Till en viss del så tror jag mm. att det hade varit bra. Ja, för att Alla känslor mer. är ju bra. Ja. Alltså, alltså, en viss själv. gnutta svartsjuka är sunt, tror jag. Mm. Liksom. Men ja, i och med att du ändå är liksom, tycker jag att det är skönt att inte känna så... så ja. Har man då inte känt svartsjuka på väldigt länge så blir det nog väldigt jobbigt om man väl börjar göra det igen. Ja. Jag. ja, jag klarar mig utan det, faktiskt. måste jag ändå säga ja ändå men får jag fråga dig en fråga? Mm. Om vi säger att, för jag vet inte hur Johannes är. Nej. Om vi säger att han inte överhuvudtaget var svartsjuk. Du fick mm. göra precis vad du ville. Du fick liksom, ja, hänga med precis vilka du vill, vara mm. ensam med dina killkompisar. sent på kvällen. Sova över och Jag vet inte vad man ska dra för exempel, ja. <laughs> men sådana grejer som eventuellt hade kunnat bidra till lite svartsjuka. Ja. Om han kände noll svartsjuka för dig, ja. hade men, du, hur hade du känt då? Då hade jag ju nog känt att, vad är fel? att han tycker nog inte om mig så mycket. Ja. Typ, hade Jag ändå känt. För jag tror att det är där folk kommer säga kring det här, att mm. du inte tycker om honom tillräckligt. Nämligen. Ja men, det, så där är det fortfarande att om han hade velat liksom, ligga med någon annan eller att jag hade fått reda på att han hade legat med någon annan mm. då hade jag ju blivit upprörd. Liksom, såklart. Men Jag tror inte jag hade känt det här svartsjuka men jag hade, nog, jag hade känt att, ett svek. Liksom, ja. typ, förstår du? Ja. Så att, det hade jag ju inte tillåtit att han gjorde. Då hade jag ju lämnat. Liksom. Mm. Och tillsammans med honom. Så är Det ju. Alltså att, det är klart att han inte vill att jag ska vara med någon annan heller. Nej. Eh, och det är ju bara eh, självklarhet liksom, så. Ja nej, men jag tror att det är bra att eh, vara lite Men det behöver inte vara svartsjuka utan bara va, man vet vad som är rätt och fel egentligen. Ja exakt. Så, så. Men jag tror att det är väldigt bra att man inte är för svartsjuk. Mm, det men kan skapa också så här, problem. Jag vet för att eh, min sambo är verkligen inte en svartsjuk person. Mm. Så. Men vi båda är väldigt lika med vad som är rätt och fel. också. Mm. Så att så här, det, blir sällan, det blir aldrig diskussioner om det. Men de här få tillfällena då jag har märkt att – oj, blev du lite svartsjuk ja. där? Mm -hmm. Det blir en bekräftelse på något sätt. Ja. Det är ändå lite, ja, så är det ju. lite kul att känna den. Ja. Liksom. ja, men jag var väl lite svartsjuk någon gång väl, när jag hade mens och började gråta. Ja. Då var jag ju det en gång. Ja. Ja, om du kommer ihåg, eh, <laughs> jag kan bipa det här. Men eh, Då började ja. jag gråta. Fast jag vet inte om det var för att jag var svartsjuk. Jag bara kände att det kändes, någonting kändes jobbigt. Men jag tror att det kan vara lite svartsjuka mm. över den där grejen. Då. Och det, ja. var ju såhär, ing, det var ju ingen big deal överhuvudtaget. <laughs> jag fattade inte. Jag var så irriterad på mig själv. För jag fattade inte varför jag bara grät så att tårarna bara sprutade. typ Nej, det var såhär, dina hormoner. ja men jag, jag tycker ändå att det är ett bra tecken. Ja. Att man kan känna någon typ av sådana. Mm, ja det där var ju typ första gången jag grät på hur, hur länge som helst. Mm. Det var ändå skönt. Men så här, det kan ju verkligen vara ett tecken på att man är i en väldigt trygg relation om det inte finns någon som helst svartsjuka. Mm. Det behöver ju inte betyda att inte känslorna är där det är inte ja. det jag ville komma fram till för jag tror mm. att man får ju ofta höra det att så mm. an ah, men då är du inte kär om mm. du är inte svartsjuk men det behöver inte betyda det Nej. Alltså det är inte Nej. det, det precis. Om. och du har ju väldigt många orsaker till varför du inte kanske är svartsjuk idag ja mm. Mm, precis på tal om det här att jag ville att min kille skulle vara otrevlig mot tjejer och typ så lämna dem på läst. och typ sånt här. eller Jag fattar inte varför han skulle svara dem överhuvudtaget. Eh, och det kan jag väl ändå hålla med om lite idag. Men ja, du ser. så <laughs> mm. men i alla fall så... Eh, det här med att lämna folk på läst, bara, mm. det gör jag aldrig någonsin. för det, det är någonting bara som jag tycker, så här, men det gör man bara inte. det är ju För mig är det ungefär som att någon skulle komma fram till mig och typ ställa en fråga till mig eller säga någonting till mig och jag bara står och typ låtsas som att de inte finns och sen typ går därifrån. ifrån. Ja. Fattar du? Ja. Så där tar jag det lite liksom. så. Mm. Jag kan bli så irriterad när jag ser att någon typ har läst mitt meddelande och sen inte svara Men jag har ändå lärt mig att alla är olika och att det kan ju vara så bara att man tänker att Å, jag ska svara sen eller typ jag ringer henne imorgon eller typ så. Mm. För vi, vissa tänker inte det här som, så som jag tänker bara. Men jag vill bara ändå förklara. Jag tycker att det är lite konstigt. Alltså. Ja, men, men Det kan jag också tycka, men mest för att jag är en sån övertänkare. Jag mm. så tänker att det är en sur person. Är den sur på mig nu? Mm. Eller, jag var, jag varför svarar den inte? Eller, liksom, ja, så här. Exakt. Men där, jag kan tycka att det är lite jobbigt om man vänder på det också. Mm. Jag skriver till dig någonting. bla, bla, bla. Jag ska gå och lägga mig nu. Mm. Och sen så svarar du så här... Eh, ja, bra, bra. God natt, typ, mm. och, och två hjärtan. Så mm. Och då, då kan ju den, då kan ju det vara klart där. Mm. Men jag kan ha svårt även där. Mm. Att såhär, nej men jag måste skicka två hjärtan. Ja, ja, ja men för jag är inte exakt. Så, så här, ja, jag förstår förstår det. vad jag menar? Ja, exakt, jag är exakt likadan. Ja, och ibland så kan jag också bli att tänka såhär undrar om folk tycker att jag är konstig för att det blir nästan så här, för det är inte meningen att lovebomba heller. Nej, men det är bara jag måste bara för att det känns rätt i mig. Ja. Det känns, annars känns det inte bra i mig bara. Exakt. Och jag kom på en sak. Det här med mm. nu att lämna folk på läs, till exempel på Instagram. För att Jag insåg för ett tag sedan nu att jag nog har råkat göra det några gånger. Mm. Det är för att det finns en funktion. att man kan, Om man drar till vänster Så kan man så här, markera meddelandet som oläst. Aha. Och Jag trodde att det här betydde att det var oläst för dem som alltså, skickat meddelandet också till mig. Uh. Men det blir det inte. Uh -huh. Så att jag har ju lämnat gjort massa massa meddelanden olästa utan för att de, jag tänker att de, alltså det ska stå att de är olästa då, men för de andra som har skickat meddelandena till mig står det ju att jag har lämnat dem på läst. Liksom, fattar du? Bra. Bra. Så det kan ju vara så att de som lämnar mig på läst på instagram gör samma sak. Fattar du? Ja. Att de tror att mm. de lämnar det oläst. Eller, ja. men, så. så... kan den vara. faktiskt För Det är bara det att det blir då oläst för mig. Att Jag ska få den här blå pricken för att jag ska komma ihåg typ att svara sen. Mm. Det är väl därför den funktionen finns. Men ja, Jättekonstigt. Eh, så att jag har ju nog egentligen lämnat massa folk på läst. Förlåt för det. Så att Ifall det har blivit lämnad last, på läst av mig så är det därför. för att Jag har tänkt att gå in och svara sen. Eh, så förlåt för det. För att Jag lämnar faktiskt aldrig folk på läst. Eller så kanske jag skriver då att Åh, svara snart. Liksom. Mm. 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 Ja exakt, den där är lite jobbig när man vill öppna någons meddelande men ja. man vet att man inte har tid att svara. Mm. Då öppnar ju inte jag. Nej, jag vill inte lämna någon på läs i tio Precis. minuter. Precis, exakt. Mm. Jag vet också att det, det finns ju ett sätt för att kunna läsa meddelanden på Instagram utan att det står att man har läst ja, dem. Det är också men det är ju lite krångligt, då ska man ju typ såhär äh, äh, vad heter det? Man, man blockerar inte utan man Just det. Inte spärrar ut och begränsar. begränsar. Man ja. begränsar typ och så där på något sätt och då kan man gå in och sen ja. Men man måste göra det på rätt sätt för att annars för jag gjorde det där någon gång och så funkade det inte. Mm. Så att det är ju krångligt. Nej, jag tror att det är krångligt. Jag har aldrig gjort det faktiskt. Jag har bara hört att man ja. kan göra det. Så det är skit i det. Bara läser och skriver att du svarar snart. Ja. Eller, fan, varför krångla? Ja. Jag kommer här med ett boktips mm. för en vän, om man kan kalla det så. Vi är ju inte nära så på det sättet och eh, har inte umgåtts så hon och jag. Men vi har en gemensam kompis i alla fall. Då som, så att hon är väldigt, väldigt, eh, eller bästa vän med en väldigt nära vän till mig. Sådär. Mm. Så att det är på så sätt jag känner henne. Hon har släppt en bok precis mm. och jag vill verkligen tipsa om den boken. Den heter Prinsessan på höjden. Och ja. Där berättar hon om, för hon var då, hon är före detta kriminell och hon pratar då om sitt liv under den perioden. Mm. Och Den är så sjuk bara. att Jag kan inte, inte förstå att det är saker som har hänt i verkligheten. Liksom. Mm. För att Hon blev då sen gravid så hon har en dotter idag mm. och därför valde hon då att sluta. Alltså, och Gud, ändra sitt liv. Mm. Och, eh, boken är... Bara, den, jag rekommenderar verkligen folk att läsa den för att den, man blir också verkligen... Inte för att jag har funderat på att bli kriminell <här> <här> så men den, den är avskräckande från att man verkligen inte vill leva det livet. I alla fall sån, den bilden får ju jag. Jag kan verkligen bara rekommendera folk att läsa den. och Den finns även att lyssna på. Mm. Jag lyssnade på den på Bookbeat. Okay. Så att, men det finns typ på Storytel och massa. Typ överallt. Så ja, kan jag verkligen bara rekommendera vill jag säga. Ja, jag blev faktiskt sugen på att läsa den boken. Mm. Eller lyssna på den boken. Vi får se. Ja. Jag tycker att det är jättesjukt att... Ja men, alltså, nu har jag ju inte läst den. Men just mm. det här med kriminalitet. Att få liksom en synvinkel inifrån mm. på något sätt. Precis. För att... Det har man ju egentligen inte så mycket, man Nej. hör ju mest bara om hur saker och mm. ting är och ser ut och går till och ja. man vet om att det sker kriminella grejer. Ja. Så att från, från ett sånt perspektiv verkar väldigt intressant att läsa. Mm. Ja men det är jag verkligen och sen jag har verkligen varit nära till gråt två gånger. Mm -hmm. Men då har jag varit sminkad eller typ precis höll, sminkat mig så att jag inte kan gråta så jag har verkligen så hållit mig från att jag, okay, jag får ah. inte börja gråta men jag hade verkligen kunnat gråta för att den är så här lite typ sorglig också på flera ställen och sånt. Och jag vet ah. inte, det är en så bra bok verkligen så att ja, vill jag verkligen rekommendera. Mm. Den här veckan så har vi faktiskt inte valt att ta ett problem nej. utan ett tips mm. från en lyssnare. Ja, och jag tyckte att det här var ingenting som jag kände till men du säger att du redan kände till det. Ja. Men jag tyckte bara att det här var så bra så jag kände att jag tycker att vi verkligen vi ska dela med oss om det här. Ja, jag vet inte. Det kanske inte, alla kanske inte känner till det liksom. Nej. Eh, nej, men hon skriver så här. Hej, lyssnade på dagens avsnitt och kom på ett tips angående att inte ha sitt lägg med sig. Om ni har bank-id så kan man scanna in pass eller internationellt id så finns det alltid i telefonen. Brukar använda det på Systembolaget och posten om jag glömt kortet. Det går bra varje gång. Mm. Så det är ju jättesmart. Men det jag har hört om mest tror jag det är ju, det finns väl någon app som heter typ Freja eller något mm -hmm. tror jag. Där man lägger in sitt typ pass eller körkort så att man har det i telefonen. Aha. Jag tror att det finns något sånt som, mm. som jag har hört om. Ja och oavsett vad så kan ju det här verkligen vara ett tips då att kolla upp och um, mm. använda sig av. För att eh, jag vet inte, ja, det är väl jätte, jättebra. Bara, jag undrar om det alltså, är godkänt när man blir stannad av polisen. När man, mm. Om man blir så här, på en rutin ja. i typ. Ja. och de ber om körkort. Om det är dugligt det eller om man måste ha sitt fysiska körkort. Det, det kanske kort. funkar som nödfall. Jag blev faktiskt stannad en gång utan körkort. Ja. Jag hade glömt det och jag kom på det liksom bara Fuck jag har glömt mitt äh, körkort. Och så mm. skulle jag bara till gymmet så att jag åker till gymmet. Sen skulle jag åka hem primet och så ska jag köra ner i Liljoms gallerian typ för att köpa hundmat tror jag. Mm. Och då står äh, det poliser där liksom, och vinka in mig i garaget och då när jag ska köra ner i garaget och då är jag bara så då frågar de om jag har körkort jag får så typiskt verkligen för jag har alltid med mig det men jag glömde det idag. Och Jag skulle vara till gymmet och så hade jag en annan väska och så glömde jag mitt läge i den väskan. Liksom. Mm. Men då sa han att det inte Ja men det gjorde ingenting. De kollade upp mig då och såg att jag hade körkort och sånt. Så att jag, De lät det gå. Så det var ju schysst. Ja, jag trodde man inte kunde få böta och så. Ja jag med. Jag tänkte att nu, nu får jag någon böter eller något. Men... men det där skulle jag vilja kolla upp. Om det finns liksom en, en app, om det är så att man liksom kan lägga in sitt körkort i den appen. Mm. Om man signerar med bank-id, eller, eller hur det här nu går till. Ja, det om, man då, om det räcker när man blir störd av som kanske nörd, För Det är ju många ja. gånger som man faktiskt kan glömma läget. Ja. Ja, men bra, Tack för tipset. Mm, verkligen. Det, är, det är faktiskt jättebra att känna till. Mm, det verkligen. Mm. Och Där tar vi och avrundar avsnitt ja, just det, 45. Ja, vi var klara där. <laughs> ja, det var jag? Var det? jag tänkte, att vi var, vad var det här nästa vi skulle prata om? Nej, det var det. Mm. Så att, ja. Nej, men... Nej. Hoppas att ni tyckte om att lyssna på veckans avsnitt. Ja, det hoppas vi verkligen. Mm -mm. Så får ni ta hand om er tills vi hörs nästa vecka. Ja, ha det så bra. Puss och kram.